Välkomna till adventskalendern. Idag är det lucka 5. Och jag är väldigt nyfiken på vad som hände när Edvin nuddade stjärnan. Hoppas ni sitter bra. Nu fortsätter vi. Edvin stirrade på julkrubban som han nyss hade ställt i ordning. Han måste väl ändå inbilla sig. Han blinkade ett par gånger. Det hjälpte inte. Figurerna i stallet rörde sig. På något magiskt sätt hade de plötsligt blivit levande. Maria hade böjt sig ner och lyft upp Jesusbarnet i famnen. Hedarna sprang runt och försökte samla ihop sina får, som nu skuttade omkring på filttygsgräset. Änglarna flög omkring och viftade med sina tårtpappervingar. Jaha, och vad har du att säga till ditt försvar? Edvin ryckte till och tittade sig omkring. Nej, han var fortfarande ensam i rummet. Så tittade han ner mot stallet och fick syn på en av de vise männen som hade satt sig på en kamel och ridit fram till bordskanten. Försvar, stammade Edvin. Ja, försvar. Vi har stått här år ut och år in. Men vad är tacken för det? Våra kronor har inte blivit dammade och putsade på flera år. Och våra mantlar är dammiga. Det är ovärdigt. Ovärdigt, säger jag. Den vise mannen var så arg att han nästan höll på att trilla av kamelen när han ilsket hötte med näven åt Edvin. År efter år har vi kommit till Jesusbarnet för att hylla honom. Och så ser vi så här smutsiga ut. Det är skamligt. Fullkomligt skamligt. Edvin visste inte vad han skulle säga och han blev ännu mer förtvivlad när han fick se att Maria stod bredvid Josef och grät stora floder. Vi har gått så långt, snörvlade hon, och äntligen hittat någonstans att sova. Men jag har ingenting att linda in Jesus i, så att han blir varm. Mina kläder är för smutsiga och Josefs med. Jag önskar att vi hade ett rent, varmt linnetyg av något slag. Vad ska jag göra? Josef tittade på Edvin med stora, besvikna ögon. Edvin kände hur han började rodna. Och nu klev en av hedarna fram. Jag skulle bara vilja framföra en ödmjuk önskan, sa han. Om det inte är för mycket begärt skulle jag gärna vilja ha en ny stav. Den gamla är alldeles trasig. Den duger inte till att valla några får med. Och ifall du glömt bort det, sa heden och spände ögonen Edvin, så var det faktiskt du som bröt sönder min stav den där julen när du var 3 år. Heden vände sig om och gick med bestämda steg tillbaka till de andra hedarna. De klappade om honom och sneglade lite surt på Edvin. Okej, okej, sa Edvin och höll upp händerna för att visa att han gav sig. Jag har verkligen inte tagit hand om er ordentligt, men jag lovar att det ska bli bättre nu. Alla får säga i tur och ordning vad de vill ha hjälp med, så fixar jag det. Edvin letade fram papper och penna och satte igång med att skriva ner allas önskemål. En stund senare såg listan ut så här. Putsa de vise männens kronor. Damma av deras mantlar. Skaffa ren, varm linneväv till Jesus. Kamma Marias hår. Hitta en ny herdestav. Och ni då, sa Edvin till toalettrulleängen och äggkartongsängen.
Vill ni också ha hjälp med att fixa till på något sätt? Vad menar du? Frågar toalettrullängen upprört. Skulle vi behöva fixas till? Aldrig i livet, sa äggkartongängen och satte näsan i vädret. Vi är fina som vi är. Oss rör du inte. Och så flög de iväg upp på stalltaket där de satte sig ner och dinglade med benen. Förlåt då, mumlade Edvin. Det var inte meningen att göra er upprörda. Okej, om ni bara väntar lite allesammans så ska jag gå upp och hämta några grejer på mitt rum. Jag är strax tillbaka. Edvin skyndade sig upp på rummet och tittade sig fundersamt omkring. Hur skulle han hitta något som kunde hjälpa julkrubbefigurerna med det här? Han började rota runt lite i röran, men det kändes helt meningslöst. Då hörde han plötsligt mammas röst från undervåningen. Edvin, skynda dig och kom, ropade hon. Du ska få se något spännande. Edvin blev stel i hela kroppen. Hade mamma gått in i vardagsrummet och fått syn på julkrubban? Vad skulle hon säga då? Tänk om allt sammans var förstört nu. Han försökte tänka ut något smart medan han gick ner för trappan för att höra efter vad hans mamma ville för något. Wow! Vilken magisk stjärna! Ses imorgon!